ska vi ringa på första dejten. Och på programmet heter... Kan du få fram text? Nej, jag får inte fram text, du vet. För jag inte... Nej, det är som... Det var väl avsnitt... Borde du veta, va? Avsnitt 3! Precis. Så... Säsong 5, tror jag. Så vi får se vad det här handlar om. Så att, ja... Nej, jag fick kolla nyss för 5 minuter sedan, Marcus. Fy fan, sicken. Nej, du... Jo, du, så att... Ja, igår... Ja, men någonting blir vi förvånad. Att du vill ha skägg? Nej. Nej, vi pratar om en person du görs. Vet vem han är. Jag har sett han, men jag vet inte... Usch! Snisk. Nej, nej, inte. Nej, vi får se ifall, eller vi får se om det blir mer snusk. Det är fel idag. Den här restaurangen är som ingen annan. Jo! Vad är det jag ser? Fy, oh, vad är han ser? Exakt som din lillebror. Som du säger. Är du frist? Ja. Gå för 9 to 10. Innan de går hem måste de bestämma sig. Filip, han är sånt. Det här är ändå nog det sjukaste jag har. Han är väldigt öppen och han är rolig på ett sätt också. Alltså jag får att han är med. Så här. Fast den... För helt ärligt så är jag lite avundsjuk. Alltså för att han... Eftersom han bor i Örebro så har han mer och det större stadion. Han har mer stöd för de stora artisterna där faktiskt. Och möts alla andra stora artister. Och då får han mer stöd så. Så att, sen är han en fantastisk person i övrigt. Så att, men man blir lite avsjuk. Jag kunde varit det om jag bodde i Örebro. Säger vi. Det är ju en fin stad. Det är lagt det när man... Ja. När man inte bor i storstad. Och nu, host for the most. När han som har en stilig karaj. Här har han, Filip Bjuda! Hej allihopa! Filip, ni lilla. Sköning, Filip, som allt för lätt blir kompis med tjejerna. Hejsan! Hejsan! Välkommen! Tack så mycket! Han är en sann entertainer och nu vill han sjunga för en ärlig och trofast kärlek. För resten av livet. Beror nästan. Kille så också. Och som jag mötte honom ju på tävlingen så här. Och du också tänkte så också. Som du var ju bandet i min förutsättning så Alex. Så det är så ju. Han är en härlig person som kan dansa så här. Det är rätt mycket som såklart. Få upp det så. Ja, vad roligt. Jag tror jag vänder honom på Facebook när han är. Så nu tänker jag efter. Hej och välkomna. Tack så mycket. Någonting att dricka? Ja, där ja. Har du en drink man kan börja med? En bort. Ja, absolut. Måste ju börja på dagen på något sätt. Helt nu fick jag se en liten spoiler bara för att kolla på hans Facebook. Det känns fantastiskt när man har gäster som dig. Oh, nej. Du fyller min dag här. Nej. Jo, det gör du. Nej. Härliga du fyller då. Ja, men tack så mycket. Tack så mycket. Det har jag hört väldigt mycket faktiskt. Jag har försökt hitta liksom en person för mig och framförallt en tjej, men det är svårt. Det är liksom Marcus, ja. Alltid. Samma intresse, men alltid. Det är inte ledet någon vart. Och det gör mig lite ledsen att jag inte hittar någon som kan liksom, liksom typ ta vår konversation till en annan nivå. Liksom. Hamnar du i den klassiska friendzonen där? En vän. Hur ska jag kunna hitta en person om jag inte ens, vet en person vem jag egentligen är? Jag hoppas att jag träffar en... Ja, det är en annan personlighet som alla tjejer är ute efter. En specifik person. Som gillar liksom ha lite roligt, men samtidigt också gillar liksom att ha lite fokus liksom på mig och inte sitta lite... Nej, Marcus har aldrig fokus på det. Ja, okej. Okay, tack för det. Har vi någon fler på det? Du ska inte låta. Vi har alltid varit tre i det här programmet, Marcus. Tack för någon som startade det. Du. Nej, säger vi. Men hon ska vara ganska fint. Om du undrar vad vi tänker så dröker vi rödvin. Lite fint kort. Och om hon har glasögon så är det riktigt bra. Ser du? Till och med han erkänner. Nej, det är saft. Nej, rödvin.
Det är rött. Ni såg bevisat att det var rött. Det var rödvin. Det är mycket som är rött som inte är röd och som inte är rödvin. Jo. Nej, tack så mycket. Kul. Du smakar på liksom och bara förbereder dig. Ja, jag vet. Då kör vi. Ja, tack. Vad jag kan erbjuda till personen som har fått mig på sin lilla krok är nog 100% lojalitet, väldigt mycket ärlighet. Det är liksom ren... Liksom, det är energi att jag kan ge dig. Ja, energi! Det är så perfekt. Ja, då håller med den. Jo. Jag kommer gå 50-50. 50-50 vet jag inte. Jag tror han har själv en egen, Johan har en egen själv YouTube-kanal så här så att, men... Så att... Det ser man! Det är något som händer. Se vad jag har. Erika va? Ja. Hej, välkommen. Tack. Vad fin du är. Tack. Vad är nej. Det jag ser? En fangtjej. Snacka. Jag vill snacka. Det är Filip ja, men jag skulle inte säga så. Jo. Nej. Jag visste att jag skulle säga bara woo. Men inte så här bara framför kameran. Första ordet. Mm. Och försöka förstå vad de menar. Och reagera och bara kommunicera. Mm, Marcus. Hon är perfekt för dig. Du vill alltid att man ska lyssna på dig, men alla, vi får lyssna inte på dig. Säger vi. Jaha. Oh, fan. Mm. Jag tänker att du kan gå och hälsa. Hej. Får hon krama mig? Ja, jag vill inte. Tjena. Filip. Erika. Trevligt. Så nu vet jag. Men tack så mycket. Erika. Fina. Du var inte så långt att du behövde den här, tror jag. Nej, det behövde du verkligen inte. Jag gillar dina skor förresten. Jag tyckte tack så mycket. De verkligen spred ut sig själv lite grann. Mm. Ja, fantastiskt. Jag såg en ängel framför mig och jag blev alltså... Jag bara... Det här, hon var ju ursnygg som första början. Hon var jättetrevlig. Hon hade glasögon som var... På pricken, alltså hon var precis på pricken. Ja, glasen ska vara i pricken annars. Faktiskt att jag tror att han med andra sätt. Ja, jag vet. Men det ska sitta så ordentligt i pricken på det. Det är annars bra, vet. Jag sjunger i kör. Oh, jag sjunger också i kör. Jag vet inte nu längre. Vad kul. Ja, men det är nog... Lite samma sak för mig. Jag håller på mycket med musik. Jag sjunger i en gospelkör och jag håller på väldigt mycket med så det jag försöker göra lite musik hemma som jag ser hemma. Så försöker jag göra lite musik. Musik, ja. Alltså, så fort han... När jag ser honom så saknar jag faktiskt alla de här musikslagarna när man var med på så här. Och framförallt i Örebro, för att just nu har jag inte varit så mycket i Örebro. Så kan lyssna på mig. Så, och flesta gånger när de har musiktävlingar, det är bara för de som bor i Örebro. Ja. För det är funkar som vanligt som våran, det gäller bara i den staden. Ja. Jag tycker det är så jävla så här att jag förstår så här kommun till kommun betala så här, men det är så här... Du har gått på den biten. Jag ska säga, på riktigt så har jag dejtat en person i mitt liv. En person? I skolan. Oj. Ja. Mm. Det är den mest seriösa. Marcus också. Ja. Jo, det... som kan dela mitt liv, som jag kan diskutera med, som kan vara intresserad för det jag gör, som jag kan intressera mig för också. Om jag ska vara helt liksom ärlig så har jag också dejtat typ 2 personer i mitt liv, men jag slutade med att liksom vara med bara några månader och sen bara gick det bara liksom av. Jag gillar bara att säga det såg också Marcus när jag går till toan hela tiden. Det slutar med att man ger slut på någon på toa. Typ så. Det låter bra. Nej! Du skulle inte tycka vilka synd den där personen bara... Alla mina förhållanden slutar alltid på toaletten. Jaha. Det kan misstolkas, vet du. Mm, är du på? Vem är nya dejten här? Välkommen! Tack så mycket! Snyggt skägg! Tycker du? Ja, verkligen! Ja, Marcus. Det är vad jag kallar för skägg.
Han drömmer om Svensson Liv i ett radhus. Svensson Liv, ja. Vad är Svensson Liv, Marcus? Kan du förklara mig, vad är Svensson Liv? Villa, Volvo, Volvo. Nej. Jo, det är tre. Nej, Emil Lönnebergas liv, Pippa Långstrumpens livet och ja, traditionella. Ja, det är svensk. Då stoppar vi med ändå. Inga med ändå. Jag Jag längtar efter att bli kär. Jag saknar verkligen någon som också vill ha ett långvarigt förhållande. Och inte någon som ser det mer som en engångsgrej. Utan någon som är redo och vara lika investerad som jag. Vadå alla? Jag har sagt det alla. Nej, inte. Vad tänker du då? Framtiden tänker jag. Framtiden. Då är det väl... Ett radhus är snyggt, ja. Radhus. På Österlen. På Österlen. Nära Malmö. Ja, som Marcus. Det är ju det är fint. Bra. Ja, det menar du vill också bo på ett radhus i Malmö. Ja, exakt. Om de är bra så är det jättebra. Ja, nej, radhus. Eller radhus kan man ha i gård. Det är på landet. Nej, det är hus efter, precis efter varandra. Ja, man kan bo tillsammans i flera efterhus. Man kan göra sån byggnad i på landet. Ja, det är mer lägenhet eller ungefär, det är inte radhuset på där. Nej, men man kan kalla så, det som att det är byggt då, som radhus. Då är det mer på landsbygden och sånt, kan det gå. Tack då. Ja. Hjälp dem att leva i kärlek och krig. Ja, det här är spännande. Om man liksom Mikael är troende, skulle vi säga att den här dejten nu ligger i Guds händer. Annars... Ja, Marcus. Guds händer. Väldigt sammanhanget du. Man säger så. Från en Malmökille till en som en gud som tror. Eller du läser Bibeln eller? Ja, jag har Bibel. Ja, du läser det. Så. Nu, låna. Nej, tack. Så är ditt sällskap faktiskt kommit? Ja. Är det bra eller är det riktigt bra? Det är riktigt bra. Det är riktigt bra. Det är riktigt bra. Hej! Kramas du eller? Ja, det kommer vara. Nej, inte under pandemin! Bara såhär. Det roligaste är att när det började pandemin så fort man kunde man vara nära och krama och sen ingen hade avstånd. Jo, men jag blev ändå lite chockad när jag såg ansiktstatueringarna. Texten är det bara. Halsen som jag tycker är ganska snyggt. Han är snyggt så, jag klart så. Men det första jag tänkte på är just hans hals tatuering. Jag skulle få vara känslig där i halsen. Hör du telefonen jag där? Zzzz, i halsen. Speciellt att vara kickig i halsen. Vad är det för någonting? Vill du bara beskriva så jag inte så här tror att det är någonting. Det hände en kortslutning i mitt huvud i den stunden. Som Marcus ju när han byter samtal och ser en stuga bara vilken är kortslutning när man pratar om en telefon. Nu får vi det, så bara, va? Vad sa du? Jag förstår ju att det är en kolonilott. Fast det är en stuga, jag är ju inte dum. Det var mellan 2 och 400. Ja, nu är det pratat om stuga. Nu visste inte ens precis så mycket sammanhang, Marcus. Ja, det är lite bra. Tänker man säga, hur kan de där två killarna vara singlar? Ja, det är frågan. Sitter bara hemma till tv-spel liksom. Precis, Marcus. Eller bara jobbat hemma och inte brytt sig om andra på folk. Det blir så, man jobbar med jobba. Tänker bara på jobbet och kommer missa mer möta folk så här. Speciellt om ett jobb och möter bara vissa personer, inte så här. Ja, alla. Jag skriver med eller så många som personer som har en typ av funktionsnedsättning som autism. För att jag har autism. Man faktiskt inte... Om man inte fått reda på det såklart. Nej, men jag skriver musik med någon som jag har faktiskt gjort. För mig är det viktigaste förhållande, jo visst det är bra att han säger att så bara kan... Ja, har jag gjort med ordförande? Ja! Det menar med att det är väl lite avundsjuk. Det visste jag inte om. Nej, men hans arbete med honom så här, för att sätta igång Funkisfestivalen så här, för han vill vara med. Han blir lite allt möjligt. Vill det är såklart lite ologiskt. Det hade ingen aning. Som du ser. Så att... nej, men så såklart. Känner man stora artister som kommer till sig, då klart kommer de vara där.
och känner varandra, då blir det så här bättre kontakter och så här, och vidare så här, och då blir det tiden och du får mer chanser att komma upp på TV så här, ja. När du kan, ja, speciellt där de kan rekommendera som Filip här. Så att visa för allt för svenska folket att personer med funktionsnedsättning som kanske har tufft eller inte, att de får ändå stå och ha en chans och visa att de får stå på en scen, sjunga ut det de tycker, det kan vara vilken låt som helst, och visa verkligen att det här är mitt musikiska jag. Mm-hmm. Bra, vad bra förklarat, Filip. Från vad då med? Tack så mycket. Välkomna. Tack. Nej, tack. Oh, snygg tatuering på bakgrunden. Du är så här, pluggar du, jobbar du? Jag pluggar och jobbar för tillfället. Mm, jag pluggar inte, men jag jobbar, ja. Så att, jag skulle aldrig kunna tänka mig plugga och jobba samtidigt, om jag ska helt ärlig. Det är ju att det, om du ska bara plugga på, när du ber att lånen. Oftast det är många som gör så att pluggar och jobbar samtidigt. Ja, men det är så mycket pengar, nu så mycket pengar att ta tid där, och sen samtidigt också handla om tiden för två bra och schemat för jobbar heltid, och nästan tycker jag att det är omöjligt att du ska plugga. Ja, speciellt om du jobbar hela dagen så här, och det är kanske inte många som jobbar heltid, men det är... Nej, men för det mesta går det så här deltid om arbetet, typ så här, halvtid så, eller halvtid, ja, inte just en ju heltid. Och sen jag jobbar på plugga så här på skiften på distans. Jo. Då kan man fixa ordning där, så att man... Kul! När det gäller att dejta så har det varit nästan svårare att komma ut som präst, liksom, än att berätta för världen jag är gay. Jag vill så vara noll... Alltså, ja, för präst, alla abstinerar präst, men gay, många är inte abstinerar. Vilket är så jävla... Brr, folk ska hålla på, vad fan är det för problemet? Man får vara med den man vill. Tycker det man vill. Det är ungefär som Marcus, han tycker om stugor, så att kanske blir ha en stuga så här kärlek i slutändan, så att det är inget problem med det. Ja, du tittar för du är intresserad av stugan, då blir det så. Det var en lag med Loge, inte en stuga. Det kan vara, det finns stugor i Loge. Inte i Loge? Nej, inte i Loge, men det finns nog bredvid eller sådär. Det finns alltid en stuga på varje Loge. Ja, mer hus, inte en stuga. Det kan vara en stuga. Om man kan ta upp till exempel från datingappar att jag är med typ en allmän skön kille som kräver 100% uppmärksamhet och har autism. Då kommer folk bara tycka att han har funktionsnedsättning. Han kan inte vara liksom stabil. Han kan inte göra någonting rätt. Han kan liksom inte ens klara av att stå själv. Det gör mig lite förbannad faktiskt. Att det är liksom att folk dömer att man inte kan, fast man kan det. Det verkar vara en väldigt, väldigt fin och social människa, tycker jag. Jag gör mitt bästa i alla fall. Det är ändå så här, jag håller med 100% såklart så. Sen många har jag upplevt sådär, och det har jag ju såklart. Jag har inte upplevt så jättestort utifrån det, men jag förstår poängen med det. För jag har sett folk som har blivit sådär. Men det är så här, folk är rädda. Och folk kan inte bara abstera alla personer. Om man inte kan abstera böger, och då kan man knappt abstera dem som är annorlunda. Nej. Sen bara för att du kallar ett namn, funktionssättning, så tror man att du typ att du är riktigt handikappad, alltså de som inte kan gå eller de som inte behöver, de som extra hjälp. Det sker mellan den gruppen och till skillnad från oss som är lite mer funktionssättare, som kan jobba som alla andra, kan prata som alla andra, kan vardagligt som alla andra. Vi kanske har lite svårare förstående, kanske inte förstår den lika bra, eller kan missförstorka mycket, eller roll på person till person. Än om du är riktig energiperson, bara kan säga saker fast du inte menar. Men det kallas med personlighet, jag ska inte heller inte just. Snarare tvärtom, att jag har känt att kyrkan har varit en trygg plats där man verkligen har stöttat och backat upp och stått upp för mänskliga rättigheter i alla dess former. Mm-hmm. Och det är väldigt många fina samtal utifrån tatueringarna. Det kan jag tänka mig. Det kan jag verkligen tänka mig. Mm-hmm. Ja, Marcus, när skulle du komma din tatuering? Nej, inte det. Då skulle du vara en riktig tjur i häcken. Va? Ja, en tjur tatuering i häcken. Nej. Så varje gång en tjur ser det bara...
Och det är rätt också ska vara. Som man kan säga. Får se vad det blir för något. Jag får massor med energi ifrån henne. Och det är det som gör mig väldigt, väldigt glad. Det var som att, det var som att jag flög till en annan värld och hon hängde på, liksom. Tyckte jag. Nej, men det var magiskt. Det är lite som den här blinddejten. Jag har ingen aning om vad jag får. Jag har ju sett en söt här i sin med glasögon som är plus. Ja, men tack så mycket. Är det glasögon som är plus? Ja, personligheten och håret och glasögonen alltså. Om jag hittar fem stjärnor hade jag kunnat läsa mer. Tack så mycket. Hon får hela min värld att snurra gånger 1000. Ja, det är sant. Sann är så mycket. Va, plus med glasen? Nej, inte jag heller. Jag försökte tänka att men, nu kommer jag hit, träffa en tjej och se hur det blir. Se hur det blir? Och hittills tycker jag att det går bra. Eller att du är det? Jag tycker det går jättebra. Ja, men jag väntar på det. Ja, det går helt okej. Jag ser bara inte någon så här gnista mellan. Förutom Philip så får lite så här hoppa in lite för tio, tycker jag. Jag har inte hört hennes prat så mycket nu. Nej, nästan. Det är mest han ju, det är det som är lite såhär att... Eller man ska säga. Jag ska inte säga att det är något problem, men det är viktigt också att ge personer, när man speciellt om man dejtar någon, så här, ge personer se självverket från båda sidorna så här, lika mycket såhär. Ja. Och ja, istället för att man försöker prata med det för att det inte ska vara pinsamt. Nej. Men det kan också vara jobbigt att det är tyst, men ja. Men de kommer förmodligen vara bästa vänner, jag tycker kanske. Vi båda, om jag får gissa. Väldigt närvarande. Jag tycker vi båda hamnar i en liten egen bubbla. Vi båda fokuserar just på varandra. Vilket är väldigt skönt. Mm. Väldigt annorlunda från vad jag har varit om med innan på dejt. Har du varit nervös? Jag har varit jättenervös. För just här, de två kan jag se en liten grista faktiskt. De är lite mer intresserade av varandra så här. Ja. Ja. När jag ser dem så här, så ser det ut som att de är lite mer ett par som är mer intresserade av veta varandra lite mer så. Utifrån en som bara ja, pratar om sitt liv och sen bara säger det är så här, ja. Sen bara, man håller med varandra att det är bra, och det är bra så. Det är så mycket kraft, mycket power. Det är väldigt mycket power. Vi ska faktiskt ha konsert nu på söndag. Yay, kul! Men inte du. Men spelar den? Nej. Jag gjorde när jag gjorde det. Jag kände bara, okej. Okay, ja, jag vet jättegärna om jag... Ja, det är det. Den där så länge bara. Ja, men det ska fortsättas lära kännas, tycker jag, vad ni ska göra. Okej. You okay? Do it. Har du swish så kan jag swisha det. Sen gav jag också mitt telefon, sitt telefonnummer. Vad är det som händer? Hon gav mig många nycklar till. Tänk så att swish är inte för att ge upp ditt nummer. Men jag förstår alltså att du måste ha ett nytt nummer för att swisha. Men... Hon gav mig nycklar utan att jag inte visste vad jag skulle. Det var lite mindblown, tyckte jag. Ja, på ett sätt. Det måste vara jävligt ont att tatuera sig på halsen. Ja, jag ser det. Han håller med mig. Det måste vara jävligt ont. Det är väldigt romantiskt för mig. Så här, jag gillar så här små detaljer typ. Men så får en enkel sak som att jag glömde min matlåda. Du kommer förbi och så kommer någon förbi från jobbet. Och liksom, alltså du vet, sådana saker. Det är ganska enkla. Eller odramatiska. Ja, men det behöver inte vara en guldmatta framför dig. Nej, det här är en guldmatta. Så att, ja, det är problemet. Jag tror inte att det är någonting i ditt hus har någonting guld. Du pratar inte om äkta guld, du pratar bara guld. Så. Jag tror inte du har något guld. Ska vi se, vill du ta ett kort eller två kort eller vi kan ta det på mitt. Den. Jag har inte det, det kan jag garantera. Men jag tycker guld är fult. Så. Jo, visst, det ser bra ut guld så här, när det gäller så här gold bars. Det var så mysigt. Guldbarar kan det kallas. Det var riktigt mysigt. Yeah. Som ser ut som man tar upp från gruvan så här, som man brukar göra sådär. Jaha, guldklimpar. Klimpar, ja. Typ. Det kallas... Det tycker jag ser bra ut så. Mm. Och sen kan man göra mycket fantastiska skulpturer så. Men guld är inte min favoritfärg. Tänk att det är ingen färg. Eller ja.
riktade mot oss. Jag fattar inte vad jag har hört från Tröstlös läsa att mig bara det är inte guld, du vet guld är ingen färg egentligen va? Jaha. Samma speciellt, det är inte ingen färg heller. Nej, men det... Och trygg. Det gjorde att jag också kom in ner lite med fötterna på jorden. Den lampan så fin. Ja, det var en fin lampa, det tänkte jag inte på. Nu tänker jag efter, jag tror inte jag såg någon som hade mobilen framför bordet, vilket nej. Jag tycker är mycket bättre än förra dig. Ja, det är så himla. Okej, har du en viktig samtal? Okej, lägg det där så säger du så. Men de kommer förmodligen inte säga så. Grann, jag måste lägga det för ett viktigt samtal. Jag har 23 år. Så du är ditt nya? Ja. Good night, number 10. Good night, number 10. Oh yeah, baby. Fint, han är så härlig med sin hjärna. Alltså, ja. Hon blev väldigt, väldigt, väldigt fint. Och hon hade ganska rolig humor. Så det var ett plus. Att hon hade glasögon. Dubbla plus. Och det var intressant gemensamt. Alltså, det, ja, det känns magiskt. Riktigt magiskt. Mm-hmm. Örebro, jag vill åka till Örebro. Jag hade varit där också. Ja, jag vet Örebro. Nu kommer inte ihåg var hon bodde hos oss. Hon kanske hade salen. Hon var väl när du konsert i Stockholm? Ja, visst ja. Då ja, då tror du då är det Stockholm. Hej då! Pinsamt. Ja, då var det bra gjort. Ja, just det. Tack för idag, just det. Vill ni gå på en andra dejt? Jag vill säga ja. Ja, jag men faktiskt ja. Ja, jag vill säga ja. Ja, vi säger ja. Ja, ge ett försök. Dejt betyder inte alltid att dejt, alltså för att för dejt är inte bekräftelse så att det är ihop. För när man dejtar första gången sen andra gången betyder det inte ihop. För många har lite försök. Svårt med att när man tänker vad fan när man dejtar betyder det att man är då när man garanterar ihop. Men nej, det är typ man lära känna varandra. Så kan man bara säga att om jag vill träffa dig en gång till typ så här bara. Ja. Det är en dejt. Ja. Men just en dejt är så för att påpeka att man är kanske någonting på väg så här med lite mer än bara vänskap. Istället för att du får som jag ska säga Marcus, du ska på dejt. Nej, du för det betyder träffa typ så där. Nej, det där tänker inte tanken. Nej, nu får du lyssna Marcus, din lilla snusgubbe. Det är ungefär som någon folk skulle säga att dejta och träffa är samma sak. Tack så mycket. Så att, då förstår man varför det kallas så. Det är två olika ord ju, att träffas eller dejtas. Om man... Ja, men... Det är som du ska träffa din pappa, då dejter du honom. Nej, det är inte sant. Nej, det är det jag menar. Ja, han håller på andra handen. We'll keep on fighting till the end. Colin i stugan, ja den är med. Såg en schackbricka, en glas, vi följde en lång promenad i slottsparken. Sen sågs det på hela sex dejter till. Innan det slutade stanna som en. Vad tråkigt. Sex dejter men tyvärr var bara vänner. Efter idag till Erika Åkersberg, ja så trevligt. Där fick jag hälsa på Erikas pappa och hundar. Det är lunchen, sen blev det minigolf, sen klämde jag Minecraft tillbaka. På det där fick sin rundvisning i Örebro och träffade Fils familj som älskade henne. Ja, trevligt. Men blir det något mer? Erika var inte själv sjö, jag kan inte skrämma henne. Nej, det är viktigast det. Mhm. Det ser man. Vad tog du upp, tyckte jag. Men det var jag också. Snälla, jag söker äventyr. Jag har väldigt mycket. Även om 90 år gammal, eller det beror på vad man kan bli gammal. Lite sådär i gammal för pension. Alltså, för när man är pension kallar man själv gammal. Bara för att det är man pension, det är man gammal. Det är bara så. Sen kan man tycka att det är gammal eller inte, men du är pension, då betyder du gammal. För du ska arbeta, eller du ska arbeta... man säger, inte behöver arbeta.
Nej. Inget måste. För du ska kunna försörja dig. Nej, men det är bra måste arbeta också så att kommer igång. Ja, precis. Annars kan du bli stel och sånt också. Så det, jo, precis. Ja. Men man kan göra andra aktiviteter såklart. Ja. Så det handlar inte bara om arbete. Nej, men det... I alla fall, trevlig avsnitt. Kul att se Filip igen. Det var ett tag sedan vi såg honom. Sist var det, som sagt, var det ju i det musikslaget. Mm. I Linköping. 17? Nej, det kommer inte ihåg. Det var fall året efter... efter Örebro. Nej, du kan inte kolla. Du vet att videon stämmer inte ihop med datumet. Men vi skrev väl... Nej. Jo, nej. I alla fall, så jag tyckte avsnittet var ganska roligt, fantastiskt och kul att se. Nu kollar jag på Philips Facebook och han är fortfarande singel, så jag förmodade att det inte var någonting, vilket jag misstänkte lite. För de kändes mer som de bästa vänner på ett sätt, så förstår varandra så. Så att, ja. Och åtminstone när man har vänner någon så kan man se vad han är fortfarande, så här, ja. Om man får singel eller om man... Ja, men så är att han inte ändrat det också. Ja, fast han är en person som brukar ha koll på sociala medier och han brukar kunna ändra, speciellt jag tror inte han är en sån som inte orkar eller inte uppdaterar sig själv. Så. Annars var det... Han uppdaterar väldigt mycket på sina sociala medier, för det vet jag. Det som man ser. Mm. På hans Facebook och hans YouTube-kanal också. Kul! Marcus då? Ja, jag tycker det var väldigt, väldigt... intressant avsnitt. Lite häftiga personer och väldigt att få veta mer om det där, både med kyrkopersoner och sånt till körer, och det var väldigt intressant, och så att det, jag tror passar väldigt bra ihop. Båda paren tycker, om det skulle bli bindande något med det. Vi får se hur det är, men det... Mm, ja. Just nu är det så att plus det här programmet förmodligen gick från förra året de filmade så. Så att ja. Mm. Troligtvis inte just nu, men. Nej. Så att men kom!